Om du skulle vilja betta lite på roulette eller spela coinflip, gå in på csgopolygon.com, jag lämnar länk i beskrivningen. Och glöm inte att uppge rabattkoden LUDSE, så får du lite gratis mynt att betta med. Och om ni vill följa mig på Twitch, Instagram, Twitter, allt skit, så finns det i beskrivningen. Och såklart så får ni inte glömma att gå med i min Steam-grupp. Tjena allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Och idag är det dags för lite FIFA 17 demo. Jag är lite sen med den här videon, ber om ursäkt för det, men jag har haft lite vart i skolan, spelat CS, varit med vänner, tränat och så vidare. Oh, yeah. Okej, nu är vi inne. FIFA 17, jag har inte startat en enda gången, så jag vet inte hur det är, men alltså det ska bli kul där. Och jag kommer ladda upp FIFA 17 på den här kanalen, så ni får prenumerera på den här kanalen, för jag kommer inte ladda upp FIFA 17 på min Ludde 3, eller Ludd 3. Där ska jag göra vlogs, så det här ska vara CS, FIFA och lite annat på den här kanalen. Så det, jag har en vloggkanal och sen en gaming typ. Men vi klickar i svenska, så kör vi och ja, hoppas ni vill se mer FIFA på den här kanalen, får ni lämna en like, för om det finns FIFA-subs jag har så får ni lämna en like. Och jag kommer bli aktiv igen, så att, ja, jag kommer bli aktiv, så ni behöver inte, alltså så här, jag minns när jag var inaktiv, jag fick knappt några views, massa dislikes, men nu hoppas jag att det blir bra igen. Men vi kör igång, jag håller på att komma in här, åh, nya möjligheter, nya anfallsstrategier, nygjorda fasta situationer, okej. Nya möjligheter, okej. Låter bra. Men vi kör alltså, och sen vill jag be om ursäkt, ljuset kanske inte är det bästa, men ja, så får det vara nu, men det kommer bli bättre. Men nu är vi i alla fall inne här, anpassar vi det, ha lite inställningar och skit. Men har vi hem, avspark, resan, nyheter. Vi kan kolla lite nyheter först bara, Ja, det var det här jag orkar inte, alltså. Okej, vi skiter i avspark, vi testar resan, alltså det där Niklas Hunter, eller vad heter det? 400 likes på den här videon, så kommer jag börja med serien, alltså den här serien, resan, fast alltså på riktiga FIFA när jag väl köper det, så kan det bli en serie. Men nu får vi se vad som händer, jag ska höja lite mer. Okej, han spelar alltså United. Did they spell your name right, my petit? Mhm. Oh, den här är viktig. Bro first. Oh, nu är det dags för game. All right, lads. I don't need to tell you how important a winning start is. Hey, det är Zlatan. Det var slarre. Jag måste sänka. Hunter and the rest of the subs are when you're ready. You're not there to get a suntan. Uff, det är slarre. Där står Zlatan, kungen Ibra. Vadå? Let's get these 3 points in. Time to make my mark. Ah, jag fick det sen. Jaha, man måste hänga med liksom. Man måste hänga med och så att klicka. Man får bestämma själv liksom. Det här går slarre, slata, jävla kung alltså. Okej, jag fick dissen alltså. Men man får klicka i själv alltså, okej. Fast, ja, som jag sa, 400 likes. Och där kan man bli en serie på kanalen. Fast så ska jag fixa så jag hör lura så att jag hör ljudet så att ni hör allt. Jag vet inte vad man gör. Kommentera om ni vet hur jag ska göra för att fixa hörlurarna. Så att det inte hörs så där så jag kan ha i. Där sitter han, Hunter, kungen. Walker, Smalling, Rooney. Men vem är Walker? Jag känner inte igen Walker. Ja, vad händer här då? Martial till Walker. Walker, uff. Nej, det är slarre. Varför? De har Zlatan och Pogba på bänken. Alltså, Mourinho efterbliv. Aj, det gjorde kosta mål. De får det in Zlatan och Hunter. Det är det som är alltså. Där står Mourinho. Vad händer nu då?
Uff. Publik, who are you? Vem är du? Ska visa publiken vem jag är. Ska visa publiken. Är du redo? Släpp fram mig. Ännu är det tur. Det är lite gott. Släpp fram mig. Okej. Nu kör vi. Nu kör vi. Hunter! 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 Nej! Hunter! Hunter! Hunter, kom igen, Hunter! Nej, usch, det är nära alltså. Hunter! Nej, men... Hur missade han den där och Hunter? Kom igen nu, brorsan. Jag vet inte om han är höger eller vänster fot, det är det som är problemet. Hey, Hunter! Hunter! Nu då, jag får inte missa! Men... Varför missade han hela tiden för? Kom igen nu, Hunter. Kom igen på Hunter, då. Kom igen, Hunter. Kom igen, Hunter. Åh, det blir mål! Fan, det var inte jag som gjorde det, men ändå. Vi är mål 90 minuten, det är nice. Och jag glider på knäna bara. Rooney dammade dit den. Var vi färdiga då? Alltså, det verkar kul det. Det verkar kul faktiskt. Om ni vill se den här serien, som sagt, 400 likes. Vi får se om jag kommer orka hela, men om ni ger mig motivation så kommer jag nog orka. Men vi syns väl när jag, i nästa video som kommer vara CS. Men när jag väl köper FIFA 17, då kör vi FIFA 17 också och CS såklart. Men det var allt, så som sagt, lämna like så hörs vi i nästa video. Tjoo!